SSKs tränare Johan Strömvall efter 3-2 mot Oskarshamn. Och hur nöjd är du med den insatsen? Ja, 3 mål och 3 poäng. Helt underbart det läge vi har varit nu med 2 förluster och svårigheter att göra mål. Och bitvis spelade vi riktigt bra och bitvis var vi lite nervösa och spända. Vi ville väldigt mycket och vi lyckades spela hem det till slut och det känns riktigt bra. Ni har pratat mycket om att gå på mål, vara framför mål, och alla 3 målen är just sådana mål. Ja, jag tycker att den delen av vårt spel var mycket bättre idag. Någonting annat som du är särskilt nöjd med just i den här matchen? Ja, mina unga spelare framförallt visar riktigt bra. Jakob Dahlström och Emil Lundberg, 2 av våra allra bästa forwards, och det är riktigt kul. Matchen, ni har ju egentligen greppet hela tiden, men Oskarshamn kommer tillbaka, de tar ledningen och så kommer de faktiskt tillbaka också. Hur upplevde du det? Nej, det blev ju siffermässigt jämnt hela tiden och därför var det lite nervöst i tredje perioden. Vi skulle ju naturligtvis ha ledat med ett par mål lite tidigare och då hade vi kunnat spela mer avslappnat. Är det något särskilt sätt du coachar på just när matchen är lite sådär, ni har greppet men ändå är de ju rätt nära målmässigt då? Nej, vad det gäller coaching så är varje match en ny match och man får olika känslor hela tiden om hur pass bra dag de olika spelarna har. Och sen är det några spelare man litar mer på i defensiven i det läget som vi var också med ledning som vi ville spela hem i sista perioden. Så då, de spelare man litar mer på defensiv får lite mer istid. Gregor Hansson tycker jag verkar komma in bättre och bättre i spelet här. Vad tycker du? Idag gjorde han en offensivt riktigt bra match. Han hade kunnat göra mål också och hade ett par riktigt fina passningar, så att han kommer mer och mer. Defensiven, vad säger du om den? Från Greger, ja, han är en offensiv spelare och defensiven kan bli lite bättre för honom. Och vi har ju ett antal ganska offensiva spelare som måste jobba lite på sin defensiv, men det tror jag alla lag har. Annars, Mikko Kalte var bäste back, bäste spelare match efter match. Vad säger du om honom? Ja, han har spelat, sen han blev frisk från sina ljumskproblem så har han varit en oerhörd tillgång för oss. Han spelar solid, bra hockey varje match och spelar mycket också varje match. Har han haft problem med ljumskarna under säsongens gång? Nej, ja, det var ju, han vilade ett antal matcher i början och så kom han tillbaka och slog upp samma skada. Och när det väl hade läkt så har han vuxit till en jätte i vårt försvar, måste jag säga. Riktigt bra. Nu är ni uppe på playoffplats igen, 7:e plats i tabellen. Vad betyder det att se er där över strecket? Ja, vi är ju inte nöjda med antalet poäng vi har, utan vi tycker att vi har förlorat rätt så många poäng lite onödigt för att vi inte har gjort mål på våra chanser och så vidare. Så just nu tittar vi inte så mycket på tabellen, utan vi försöker få stil på vårt spel och då vet vi, då kommer poängen framöver också.